Vi ska byta ämne här i Nyhetsmorgon. Lilla hjärtat är fallet som slutade i en tragedi och som berörde hela Sverige. Treåriga Esmeralda sveks av myndigheterna och tvingades lämna sitt hem och sin familjehemsmamma Melinda Jacobs. Som för Esmeralda var den mamman som funnits där sedan hon flyttade in när hon var 7 veckor gammal. I den nya boken, hon hette Esmeralda, så får vi läsa dina egna ord, Melinda, om vad som egentligen hände. Och vi är så glada att du ville komma hit och berätta mer. Varmt välkommen. Välkommen. Snälla, tack. Ja, varför ville du skriva den här boken om Esmeralda? Dels är det en kärleksförklaring till henne. Den belyser ett systemfel. Och samtidigt så vill jag inspirera folk till att faktiskt våga öppna upp sina hjärtan och hem. Det finns ju ett hopp i boken också. Mm. Ja, det ska vi inte glömma bort. Att det, är också, det är en tung bok, men den är också väldigt, väldigt fin. Ja, och den är ju medvetet skriven på ett sätt så att man faktiskt ska orka läsa den. För det är det många säger, att nej, men jag kommer inte orka. Jag kommer inte orka läsa den. Ja. Men om jag har orkat skriva den så orkar andra läsa den. Du har ju levt den. Ja. Dessförinnan dessutom. Men boken, den är skriven så att man ska orka med den. Den börjar väldigt tungt, väldigt tufft med det som du kallar då beskedet när, du fick reda på att Esmeralda inte fanns längre. Kan du beskriva den händelsen? Men det var ju väldigt, väldigt tungt att få det beskedet såklart. Mm. Och det är otroligt detaljerat beskrivet. Det känns som att man står där i rummet tillsammans med dig. Nu när det är så mycket prat om Esmeralda och det som hände och så, hur har du hanterat det, att liksom gå tillbaka och tänka på allt som har hänt? Så tänker du då? Hur har det varit nu? Har det varit svårare att liksom uppleva allting igen i och med att det blir att vi pratar så mycket om boken nu och det som har hänt? Ja, det har det ju. Mm. Det har det. För det är liksom att liksom sätta sig och skriva den här boken som tar dig tillbaka till all tid med Esmeralda, men också allt runt omkring där. Då får man ju, kan jag tänka mig, uppleva det på nytt. Ja, absolut. Men är det en bearbetning som hjälper, eller liksom väcker det svåra minnen, eller lite både och? Alltså jag tror att på kort sikt har det varit väldigt, väldigt svårt att göra den här boken. Och ibland har jag funderat på om jag skulle klara slutföra det. Men på lång sikt så tror jag att det är läkande att ha gjort den. Och hjälper säkert andra också. Ja. Om vi pratar mer om Esmeralda, hur var eran tid med henne? Men hon var som, alltså vi var som vilken familj som helst. Och hon var en så självklar del av vår familj och vårt liv. En högt älskad liten flicka. På alla sätt en familjemedlem. Ja, som vilken familj som helst. Och sen hände ju liksom det här ofattbara. Och efter en dom från kammarrätten 2018 så flyttades Esmeralda till sina biologiska föräldrar. Och under den här tiden när hon inte längre bodde hos er så fick du flera anonyma samtal om att Esmeralda inte såg ut att må bra. Och du gjorde flera orosanmälningar. Vad ledde de till? Detta var ju alltså bara en månad innan hon hittade stöd. Och de anmälningarna ledde ju till precis ingenting alls. Mm. Det är svårt att förstå hur de inte kunde göra det. Ja, det är det. Mm. Det är jättesvårt att förstå. Och om vi då tar oss tillbaka till beskedet och när det kom. Det var ett besked om att hon hade dött, men ni fick inte reda på varför, hur det hade gått till eller någonting. Hur var det att leva med den ovissheten? Jag tror att ovisshet är bland det värsta man kan utsätta någon annan människa för. Och det dröjde ju ganska många månader innan vi fick veta. Och då hinner man ju spekulera och fantisera. Och ja, jättetufft. Och sen när vi väl fick veta så var det ju ännu värre än vad jag hade kunnat föreställa mig. Mm. Faktiskt. Det går inte att föreställa sig överhuvudtaget. Det som nej, och sen tror jag att det är något försvar också. Att man tänker att nej, men det kanske var en olycka. Ja, man tänker en massa olycka. Men jag hade aldrig kunnat föreställa mig att det var så illa som det var.
Och det här fallet blev ju sen känt för hela landet och berörde hela landet när du fick kontakt med en journalist på DN, Josefin Sköld, som skrev artiklar om detta och som också hjälpte dig att faktiskt komma i kontakt med politiker och när du hade den kraften att till slut liksom, det här måste få till, vi måste få till en förändring här. Hur var det att få träffa politiker och prata om det här? Alltså det var ju hela anledningen till att jag valde att berätta om Esmeraldas öde. Och då hade jag och Josefin liksom den delen lite att hon skulle hjälpa mig med det om hon fick göra reportaget. Och det var ju mitt sätt att ge liksom upprättelse till Esmeralda. Men också att vara med och påverka så att inga fler barn behöver utstå samma sak. Mm. Och de politikerna har faktiskt verkligen lyssnat. Känns det så? Ja, det tycker jag. Det har skett förändringar och det är många fler förändringar på väg. Mm. Och de har varit öppna och villiga att ta in det från första början? Eller? Ja, det tycker jag. Mm. Ditt engagemang, Melinda, är ju fantastiskt. Jag vet att det är helt självklart för dig. Men det är otroligt att du öppnar ditt hjärta och att du har gjort det så länge. Och i andra kapitlet i din bok så kan man läsa att du skrev till din man om varför du vill vara familjehems mamma. För att det liksom skulle vara lättare för honom att förstå. Mm. Och en mening lyder, jag ser mitt engagemang som en gåva och ska för alltid vårda det. Kan du beskriva de orden, vad du menar med det? Ja, man kan kalla det gåva, man kan kalla det för ett kall. Mm. Det är viktigt att man följer sitt hjärta. Och om man inte gör det så tror jag att en liten del av en själv faktiskt dör till slut. Mm. Och det är det jag vill förmedla till honom i det här brevet. Och ibland är det lättare att sätta ord på saker i text än i själva orden. Liksom. Så då skrev jag det här brevet till honom. Mm. Hur tog han emot det då när han liksom fick se det på pränt? Vad du kände och vad du ville med detta? Ja, men det gick hem, det brevet. Sen kom Esmeralda ganska fort till oss efter det. Mm. Mm. Men det var ändå viktigt för dig att få förklara. Ja, det var det. Det var det. Hon hade nu kommit till oss ändå, men ibland är det skönt att verkligen få sätta ord på precis allt. Och hur viktigt och hur stark den där känslan liksom var i mig. Mm. Mm. Hur pratar ni i familjen nu om Esmeralda och liksom den tid som varit, liksom, hur minns ni henne tillsammans? Alltså hon har fortfarande en ganska självklar plats liksom, i vår familj och i vårt hem. Hennes rum står kvar. Hennes saker, bilder på henne överallt. Vi tänder ljus för henne. Vi har minnesstenen. Ja, hon lever ju kvar i vårt hem. Liksom. Mm. Och hon lever ju också kvar i samhället, dels i allas våra minnen, men också det här vi var inne på, att det faktiskt har lett till positiva förändringar förhoppningsvis, att det i alla fall finns förslag om nya lagar. Mm. Alltså, hur känns det för dig som liksom outtröttligt har drivit den här kampen? Fantastiskt. Alltså, det har verkligen blivit en ögonöppnare för svenska folket, tror jag, för att man har inte haft någon insyn i hur systemet är uppbyggt. Nej. Så det har berört otroligt många människor. Jag hade aldrig kunnat drömma om den uppslutning som det har varit. Mm. På vilket sätt då? Hur har den sett ut? Ja, men det hör ju av sig dels privatpersoner. Alltså jag får så mycket meddelande och kärlek och samtal och från olika organisationer, alltså högt upp liksom, så har det berört. Märker du av på de kontakterna, lite grann som du var inne på, med liksom en av orsakerna till att du skrev boken var ju för att på något sätt väcka ett ännu större engagemang för just det här med familjehem. Mm. Är det folk som frågar dig då, som kan det här? Hur börjar man? Hur gör man? Vad ska jag tänka på? Absolut. Och det som är så himla roligt är att strax efter Esmeraldas död så hörde det av sig familjer som gick och funderade, som faktiskt ville bli familjehem. Och sen nu ungefär ett år senare så kommer det liksom bilder på barnen som nu är placerade i de här familjerna. Då har de liksom genomgått utredning och blivit godkända och utbildningar och så. Mm. Och sen nu har det då kommit barn. Mm. Och det värmer ju
oerhört. Såklart. Ja. Du inspirerar verkligen. Fantastiskt fint. Hoppas. För så är det ju. Alltså, utöver dina tre döttrar så består er familj också av två placerade barn. Efter allt som har hänt och så, har du någonsin liksom tvekat? För jag tror att många kan tänka sig, men hur orkar hon? Och hur vågar hon öppna upp sitt hjärta igen och ta sig an fler barn när det, liksom det värsta tänkbara har hänt? Alltså det är det som ger mig meningsfullhet i livet. Och jag kan inte se vad jag skulle kunna göra idag som skulle kännas viktigare än att faktiskt fortsätta ta hand om de här barnen. Mm. Mm. Och det säger kanske också läkande att få göra det. De helar mig, absolut. Mm. Mm. Absolut. Mm. Och hur mår alla där hemma nu då? Med tanke på den här turbulensen och allting. Hur? Det går upp och ner. Mm. I början så drevs ju jag själv av så mycket vrede och hat. Och det finns ju en enorm drivkraft i det. Mm. Sen måste man acceptera och då klingar liksom det av. Men nu är det ju sorgen som är kvar. Och den är liksom svårare. Den gör en mer sårbar. Man vet aldrig när den liksom kramar om en och vad som händer i kroppen. Och det kan liksom vara ett minne i telefonen, en doft, en sak, någonting man ser. Och så är man där liksom. Mm. Ja, du är otroligt stark och du är inspirerande, Melinda. Tack, stort tack för att du kom hit och pratade om det här. Hon hette Esmeralda, heter boken. Tung men otroligt fin och viktig. Tack snälla. Tack så jättemycket för att du kom hit.